Så. Ja, hej och välkomna till den femte och sista, tionde och sista delen av Dead Rising 3! Yay! Och vi har en liten nyhet här på kanalen, eller hur? Nej, hej du. Jag vet inte så vad det är nyhet du pratar om. No. Nej. Vi är ett par nu. Usch! Och lägg det. Och vet du vad jag insåg som jag inte gjorde på min karaktär? Vad gör du? Nej, nej. Ja, vad har du gjort? Ja, jag har inte lämnat upp min karaktär. Fan. Jag har inte lämnat upp min karaktär. Fasiken. Nej, då. Jag glömde bort att jag kunde levela upp min karaktär. Jag tänkte säga, varför har jag så lite liv hela tiden? Jag har bara 4 pluppar. Så bara, nej, du har bara 4 pluppar. Bäst på grund av att du inte har levelat upp. Du har fått såhär experience points som du ska använda för att levela upp. Fasiken. Jag använder aldrig dem. Okej. Okay. Jag är ute så när du är beredd då. Uh-oh. Så. Åh nej, det brinner! Varför brinner det? Fråga inte mig. Du frågade dig faktiskt. Nej. Hoppa in nu. Jag har bort zombiesen. Asså. Så, kör! Nej, jag vet inte så varför jag åker sån här filmen. Nej, jag vet inte varför inte. Alltså, det låter mer smidigare. Går jag rätt håll eller vad fan ska vi? Vi ska dit och så. Ja, vi ska över bron. Släng! Va? Rakt fram nu! Get down! Jävla zombies. Oops. Du måste styra med rattet. Nej, jag styr aldrig med jag styr aldrig med dina rattar. Vad gör du? Vad är det här? Jag vet inte så att titta på. Survivor training. Så. Big lady with the camera ducked into some security room in central. Looks bad. Affa. Vad fan hände? Jag vet inte! Bilen exploderar, vem? Bilen exploderar av en anledning. Jaha, det var på grund av att folk skjuter. Folk skjuter på oss och sätter jävla bomber. Här på gatan. Vart är du? Au, nu vet jag varför! En av soldaterna har jädra raketkaster. Kan du hjälpa till? Nej. Vad gör du, Marcus? Okej, jag tar motorcykeln. Kommer! Jag har bara en plats så att du får hitta en egen. Ja, hallå. Ja, hallå. Vad rolig du är nu. Vadå? Du lämnar alltid mig, Marcus, och nu lämnar jag dig, säger vi. Nej. Jo. Oh. Gjort det som 24-7, säger vi. Nej. Ja, det finns ju inte en enda fordon här. Ja, det finns. Det finns en liten traktor såg jag precis. Ja, det är bättre än ingenting. Ja, jag är framme så du sitter innan jag är framme. Ja, tack! Ja, men jädra bananer! Jag måste prioritera min vän här.
Som är helt överleva. Räddas. Au, jag håller på att dö. Jag dog. Jag kan hjälpa dig. Hjälp! Hjälp! Jag är för långt bort. Varför kan inte min vän hjälpa mig som står där och skjuter? Ja, du hinner, Marcus. Nej, jag tror faktiskt inte det. Jo. Jag vet inte hur svårt du är. Inte jag heller. Men hallå! Hjälp! Hjälp! Ah! Har du mat eller? Har jag lite äggnudlar. Äggnudlar. Äggnudlar, haha. Vad gör du? Tackar! Gå in här som vi ska. Hej, men inte som den. Jag sa där. Bad timing. Vad är det någonstans? Va? Jag har det. Vad händer? Vadå, vad händer? Eller vad gör du? Den hackar till, min backar till hela tiden. Jag vet inte vad som händer. Jag vet inte vad du ser eller varför. Ja, nu backar min till honom nu. Search Diego. Okej, vi måste hitta vår... Amen. You're acting like a jerk-off! Vi måste hitta vår vän någonstans i det här lilla museum, eller stora museum snarare. Ja, gud vad det hackar fan mycket. Ja. Jag sitter fast. Jag vet inte vad som... Någonting med internet, ja. Vad fan, det hackar jävla mycket, jag kan inte gå fram. Diego! You need to stop this. Ja, det betyder... Diego! Ja, Diego, vad är du? Please, man. Nej! Diego! Listen, man, I'm begging you, we gotta get out of here. We do not have time for this. Ja, vi har inte tid för det, man. Ingen lekplatser med raket. Wow!
Är han bossen igen nu? Ja, fan, han är galen just nu. Ja. Hur fan kan du skjuta han i så fall med en mask? Ja, vi har också en mask. Så funkar det inte. Kastar du en sten, vi är inte uppe i rymden, så långsamt går det inte. Diego! Vad gör du? Du är vår vän! Är du galen? Ja, ah, han bränner ner mig! Jag behöver äta någonting, kom på. Fan är han? Luften. Nej! Vad nej? Han satte sig på mig! Nästan. Han satte på dig, eller vad sa du? Ajje! Au! Han kastar sten! Ja, det märker jag, det ser jag! Rymdsten, au! Fast, det kan... Ja du, inte visste jag vi ska skjuta en astronaut. Astronaut? Ja, astronaut. Au! Nej, det är fett nog. Vad är du? Det är bra. Ja, är ja, extremt. För vi skjuter ju på honom igen. Eller försöker åtminstone. Han gör där uppe. Han skjuter på oss. Han står still där bara. Aj! Aj jädra! Han styr jädra! Hoppa upp på! Akta grejerna! Aj! Jag dog! Nej, hoppas jag inte! Försök! Jag är död! Så att, fan, om du inte hittar någon mat eller har någon mat på dig. Min vän står bara där uppe bara. Au! Men vad fan sicken! Ja du Marcus! Fuck! Det finns ju ingen mat! Au! Vad hände? Vadå? Han dödade min... Varför hände det? Jag dog! Ah, du förklarar dig själv! Han är för fasiken! Vadå, om jag fick ta hand om en doktor så skulle du kunna ta hand om en astronaut? Nej! Ja, säger vi, oops. Kom igen, Marcus! Skjut ner honom!
Det värsta, jag ser inte hans liv när jag tittar på dig alltså. Aj. Ja, aj på dig med. Se, jag går och gör så här för sig. Finns det inte någon mat? Nej, Marcus. Eller inte jag vet han. Nej, ska jag börja här igen? Ja, tyvärr Marcus. Nej, men vad fasiken! Nej, men! Det är så underhållande att se det här. Kom igen Marcus! Heja! Ja. Yes! Bra på tiden Marcus. Jag försöker! Nej. Åh, skönt. Diego! I'm so sorry I had to do that to you. Please, get up, bud. What's his name? What was that that you were saying? About your mama? About your mama? My mother used to say that to me. About the only thing I can remember when I was a little kid. I feel like I've heard that before. Nick, I gotta show you something. Come here. Come on. Ah, I resell something. Zombie. Ooh, there is a toy that I built. Ja! Det är Dressing 1! Det är fasiken! Men vad? Det är Dressing 1! Wow. Well, he was the terrorist that caused the outbreak in Willamette back in 2006. His sister Isabella helped him. They brought the parasite from Central America. Whatever happened, huh? Huh? He died there, I guess. It says she disappeared right after that. And they were supposed to have the shit under control after Fortune City, man! I thought those Zombrex chips were supposed to keep everybody in line! Now look at this! Huh? You see this? This really scares the crap out of me, man! This zombie is reported to have begun the Smithville outbreak in 2007, the first outbreak to occur after Willamette. Now look at his neck. No, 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 holy crap, man! No, what does that mean, man? I don't know, right? What the hell? Oh, shit. Okay, look, we need to focus on the problems that we can solve first, okay? Let's get the hell out of town, and then we'll figure out what's going on. You still have that key, right? Shit! Those gang dudes bugged me on the way here. I was so out of it. They took the plane key. Nick, we gotta get it back. What is it, bro? Nothing, man. It's all good. Let's just go find those keys now. Mm-hmm. Yeah. Wow! Kul här vet jag inte. Vadå, ska du ta bild eller? Ja, jag tror vi måste avsluta den delen. Vad fan gör du? Men hallå! Nej! Nej, usch. Tack för vapen. Vilket jädra rövhål! Vadå, all min vapen är borta för jag dog. La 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 la.
Ja, det här får bli femtos... Tiondedelen av Dead Rising 3! Ja. Gilla att kommentera om ni vill se mer ser med min lilla hatt. Nej, se mer när jag äter med banan och äpple här. Så det är bra. Men hallå! Så lägg det. Ah! Ja, sist! Sist en annan gång! Ah, hej hej! Hej! Nej, vi inte kärleksbråka. Usch.